Du ser, Monsen göra nu. Han har åkt med så fin attack och det som man såg på träningsåken så har han en fin position, en aktiv åkning och det här kan, det ska verkligen passa honom. Ja, revanschdag. Hoppningsvis så får han till det här nu. Ja då. Bra passering. Bra passering, säger Hellman. Och 1600 delar efter är alldeles utmärkt. Och så här bara kall och gå ganska tufft emot. Inte ta upp för mycket. Och så pricka här nu. Och kämpa. Ja, slår under skidorna. Men ja, han är med i matchen. Det är han verkligen. 7/10 efter är alldeles utanför topp 10 just nu. Här åkte Chatter ut precis. Monsen har inga problem. Ja, några avgörande svängar nu för Felix. Lägga om, inte bromsa upp för mycket här över hans bergkanter. 1.43 efter på en skida. Så såg vi Babinski som ju tog in en massa tid. Det är tufft att göra naturligtvis, men får inte tappa för mycket här. Nej, blir han för mycket stående nu, eller? 1.72 efter, ja, 5 tid. Det ska väl bli ett hög hastighet. Färskupppoäng idag för Felix Monsen. Kom igen nu, vad har vi? Vi har en 14 plats. Ja,